här inne som förtjänar lika väl som jag. Och de står på tur nästa gång. Och då tycker jag det blir fantastiskt kul att få komma hit och fira dem. När jag blev ombedd att hålla det här talet för någon vecka sedan så blev jag till hemma för mina barn. Så jag ska hålla ett tal där. Ska jag ha vunnit ett hederspris här? Jaha, sa de. Vad är ett hederspris för något? Ja. Om vi går ut på dataspelgalan.se på hemsidan och tittar då. Så klickar vi runt här lite grann. Och där fanns det ju legender som Ove Bergsten och Heike Karbing och Lennart Martling och lite annat folk. Och så tittar min dotter Julia till jobbet och säger: men pappa, det är bara massa gamla gubbar, säger hon. Och då trillar poletten och jag säger: shit fan, jag är ju också gubbe nu. Och med medalj och allt, officiellt. Så att så är det när man har jobbat länge i en bransch. Och när man är gubbe, då har vi varit med ganska mycket. Och då finns det lite anekdoter att berätta. Och det blir också ombedd att dra med en anekdot. Jag har en sån här gammal skön, 92 på våren när jag jobbade på Commodore. Så var vi i Malmö på en mässa och hade såna här kom och se-dagar. Man fick ju visa, för det var ju så fullt hål. Liksom. Folk fick komma och klämma och känna att Amiga och hålla på. Och så kommer det in ett par killar i 18-årsåldern och frågar en av mina kollegor så här: vem är det som bestämmer här? Ja, det är han med stora näsan där borta, så här. Kommer han fram till mig. Är du chef här? Ja, så här. Och så håller den här killen upp en diskret så här: jo, vi har gjort ett spel här som vi skulle vilja installera på en av era Amiger. Och så vill vi stå och titta lite så här och se vad folk tycker. Om det funkar, vi måste gå hem och fixa lite till på det. Ja, som ni vet, som man har montrar med datorer så här, då släpper man inte bara in någon besökare och installera program på datorerna sen. De verkar lite sobra proper ut, så tänkte vi kan väl kolla, det var ju lite enklare på den här tiden än vad det är idag. Så jag såg att Niklas var en produktchef på Amiga då, han var ju halvt gudförklarad i branschen. Produktchef Amiga, det var ju en religion, det fanns Atari-människor och Amiga-människor. Han var ju väldigt, väldigt stort fan utav sin hemdator. Så han installerade det på en Amiga 2000 och spelade en stund. Så tittade han på mig helt fräckt. Fan, cirkeln! Det är sjukt bra! Funkar det på Amiga också? Grabbarna var ett chockade bara titta på honom liksom. Produktchef Amiga, nästan gud. Noll koll. Skitpinsamt. Och jag bara skrattade. Nej, men okej, då kör vi. Så vi installerade på några datorer. Och direkt samlades det en massa folk. Och ville spela och mer blev kö runt de här datorerna. Och så småningom så var det så mycket folk, så vi var tvungna att be folk vänta utanför och så vidare. I alla fall, det spelet, det var Pinball Dreams. Och killarna som kom in och var monter och frågade om de fick testa det. Det var Fredrik Lillegren och hans kompis. Och det är ju Digital Illusions. Och idag är det DICE och resten är historia. Det var kul att ni går. Jag skulle kunna berätta om många fler, men då kommer ni somna och så kommer jag bli avslängd från scenen. Men några ord vill jag säga i alla fall. Jag vill tacka min familj. Det ska man ju alltid göra, men jag vill verkligen göra det. Därför att många av oss som jobbar i den här branschen får resa mycket och det blir mycket sena kvällar. Och ibland kommer man hem och pratar om sitt jobb med en fru som inte har aning om vad man håller på med. Men hon lyssnar snällt och tålmodigt och stöttar. Så ett stort tack till mina barn, min familj, mamma och pappa. Och ett stort tack till faktiskt alla er också. Därför att många av oss som jobbar i den här branschen gillar att spela spel och är passionerade för produkterna. Sen finns det gubbarna, sådana som Lell och jag, som kanske inte spelar så väldigt mycket spel. Men våran drivkraft ligger i att vi har jävligt roliga kollegor, att vi har jävligt många roliga branschkollegor. Man lär känna mycket folk de här åren och en av de stora drivkrafterna för mig i de här åren, det har vi faktiskt alla som jobbar i branschen. Man kan träffas på mässor, fester, man fikar, lunchar, snackar, byter idéer. Och det blir också vänner till sist när man jobbat länge. Så en av de stora drivkrafterna för mig har faktiskt varit alla ni som är i branschen också. Eftersom jag inte spelar så där jättemycket spel på gamla dagar. Så jag måste titta på utgångs. Daniel har hjälpt mig med. Och inte en siffra rätt. Just det här är det viktigaste. Glöm inte att alltid ha kul på jobbet, för det har jag alltid haft. Och det är jävligt viktigt att ha roligt på jobbet. Även när det är skit så ska man kunna garva åt sig själv och åt alla andra.
och man ska kunna skratta tillsammans. Det har hållit mig igång varje dag på jobbet. Och nu är det dags för en gammal förvirrad gubbe att gå och sätta sig. Tack ska ni ha!